Hejsan, mitt namn är Sofia Wallin. Jag jobbar som e-handelsansvarig på Swecom. Jag och mina kollegor kommer befinna oss på Svenska Maskinmässan där vi kommer prata om allt från e-handel till vår kundportal MySwecom. Vi kommer ha massa roliga giveaways samt en väldigt spännande tävling som ni inte får missa. Så vi ses på mässan!